Moment 3, det handlar om att aktivera talapparaten. Tal, sång och andning hänger ju väldigt mycket ihop. Vad gör vi då? Jo, vi går utifrån sånger som alla känner till. Och så försöker vi att tänja lite grann på toner i sången. Stanna kvar lite längre, sjunga lite långsammare så att man måste djupandas. Så att de gamla måste anstränga sig lite granna. Vi kan också leta efter sånger som bygger på fråga-svars-modellen. Call and response. Så man får en kommunikation till stånd. Den satt i krysset. En gång till. Ja. Ho, ho. Ho, ho. Ha, ha. Ha, ha. Och varför gör vi det här? Ja, andningen är ju central för hela kroppen. Och när man sitter stilla och är gammal, vilket ju ofta är fallet på våra institutioner, så andas man väldigt grunt. Syresättningen blir dålig. Sjunger man däremot så djupandas man. Det blir också en träning av diafragman som är kroppens största muskel. Och som inte bara påverkar andningsfunktionen utan också som är viktig för matsmältningssystemet och tarmfunktionen och sådana saker. Tal är ju för afatiken en problematisk historia. Det är många andra utan att ha afasi som har slutat att tala eller tala mycket mindre när man är äldre. Så det finns anledning att träna tal, träna artikulation och hålla talapparaten vid liv. Afatikerna kan ju ofta sjunga faktiskt felfritt, även om de inte kan tala. Så musiken är en väldigt god draghjälp när vi arbetar med afasi. Och så finns det en aspekt som är intressant, nämligen en vibroakustisk aspekt på att just sjunga. När vi sjunger så sätter vi vävnaderna i hela kroppen mer eller mindre i vibration. Och detta har en stödjande och underlättande effekt på diffusionsprocessen som man kallar det. Det är alltså på cellnivå när cellerna ska ta in näringsämnen och göra sig av med slaggprodukter. Den här processen underlättas om vävnaden vibrerar. Och det gör den ju när vi sjunger, särskilt om vi sjunger ganska starkt och ligger kvar ganska länge på